var covid du menar va? Ja. Ja. Nej, jag tänkte för det var preggo. Ja. Ja, precis. Hosta fortfarande sperma. Från när jag blev impregnerad. Okej, okay, jag tyckte det var roligt. Det blev mål. Jag fattar inte hur det där blir mål heller. Vad gör allihopa? Jag vet inte. Okej, okay, men det var bra. Det är 1-1. 3 minuter kvar. Ja.